varmt för barnen när det finnas igen. Idag är de till natten. Idag var det mindre konstigt. Kul. Man ler lite så, men nu slappnar av mer idag. Ja, inte lite där. Jag fick inte hjälp med slipsrösten. Jag med. Det böjden. Jag med. Han bara liksom, den är jättefin i början, men sen så klarar han inte av sig då. Nej. Så konstig takt. Liksom aldrig komma så långt ut till sen och de bara börjar bli stränga på sina baksätt. Där är håll drivningen så inte blir för långsam. Tiden korta från en gång till. Sen så vänder du bara efter och på. Det ska inte galoppen. Jättebra. Jag känner det byter mig idag för jag maskin där liksom, du vet. Jaha, rent. Ja. Jaha, rent. Det är jättefina byten här, du vet. Ja, men sen hade jag bestämt mig idag liksom att så tänkte jag sitta liksom och när jag tittar på bokstäver. Så blev det lite bättre. Men jag gjorde samma, så fotorna fick jag eller igår då. Men varför? Det stod nästan redan inne i hörnet, så att jag tänkte varför gör vi det? Vi vet ju att det blir bra. Jag tycker att det är lite mer enkelt när idag får de ändra lite mer på hjälpen. Ja. Har sett Carina. Oj. Det var för svårt. Tyvärr är det ofta så ska ju precis göra när man gör ishopp till rester eller tjack. Extra viktigt. Det är så mycket sen. Sätter till bokstäver då. Ja. Och cigarett på det som det är några cigaretter undan. Det är bra när jag är här, men det är bara så att ja, det blir kanske inte, men röker du ett eller? Ja. Slarva lite med vändningen. Det är lite hur man mår då. Ja. Gott att röka. Och att man är lite trött. Ja, tyvärr. Vänster sen.